härifrån. Ni fan stängt överallt. Har ni hjälp? Hallå? Vad fan? Åh jävlar! Vad fan händer? Just det. Okej, nice. Vad händer? Aj. The broken red zones. Men vad fan? Han är nere för bron, första. Va? Vad hände? Okej, nu sitter jag ovanpå. Instäng nu! Nej. Vad fan är det som hände? Vad är det för jävla spel? Jag hade nöjd. Vi går med enemisa. Det är bra, eller? Vad fan? Vad fan var den dampad? Åh shit! Ten out of ten, man. Det är lite bort jag har. Nej. Vad är det? Kanske mitt framför ögonen. Vad händer? Nej, det är inga lik där för mig. Vapen är borta.